Det är Götenberg det här kanske. Eller det kanske du vet. Jo, jag ser det. Ja, ja, ja. Det var mycket, skidåkat. Ja, ja, det är kul. Ni får se Kurt. Skansen. Maria Lytberg, vår arbetsgrupp, du är ju inte blyg. Här finns det platser, här finns platser. Det är synd att det inte sitter någon här, vi vill ha folk nära. Sitter ingen där? Nej, vi börjar inte för de här är fulla då.
Nu att få se en kort sekvens från svettningen i svettringen. På ena sidan har vi den unga och oförstörda Svettanina från Kurdistan och den något äldre och beprövade Svetlana från Kazakstan. Vi kommer nu att beskåda en ren och skär gren där domarens röst väger tyngre än de senast den drade samman var den stekheta sommaren 1994 då adrenalinet sprutade och svetten lackade. Låt oss nu se det, ropade den enväldige domaren avgöra duellen.